Om du inte ännu har skaffat ett Arduino-kort men vill ändå bekanta dig med ett, så kan du skapa ett konto på tinkercad.com. Det kostar ingenting och du kan också öva 3D-printning. Jag har skapat konto, jag har loggat in och jag går till Circuits och Create a new circuit. Det hade jag redan gjort, så jag klickar på Tinker this och kan börja editera. Jag väljer alla komponenter och kan bläddra. Här finns olika typer av sensorer, ljussensorer, avståndssensorer och så vidare. Men jag börjar med att plocka fram ett Arduino-kort. Då jag trycker på Code Editor får jag fram programmeringsmiljön. Här har vi också ett grafiskt programmeringsverktyg, men för tillfället stänger jag av det. Vi har samma program som tidigare. Vi har en setup och definierar att pin 13, som också är LED-lampan, blir en output. Vi skriver 5 volt till den. Vi läser inte av den. Och i loopen så skriver vi 5 volt till 13, väntar en sekund, skriver 0 volt till 13, väntar en sekund. Och vi laddar upp det till bordet och kör. Och jag ser att den blinkar. Jag stoppar simuleringen och jag ska ändra på värden. Nu har vi en halv sekund blink och 2 sekunder paus. Och det fungerar. Och på det här sättet kan du lägga till komponenter och testa och prova dig fram. Och då du har en program eller en sketch som fungerar, så går det att exportera och använda på riktigt med ett fysiskt Arduino-kort.